Hej Sam, hej allihopa. Jag heter Timmy Bertilsson. Det är jag. 1995. Just det. Jo, men här började jag säga att jag... Nu ska jag vara dags att... vlogga er nu. Republikaner. Ja. Idag är onsdag. Idag. Datum är 10 januari idag. Just det. Vilken vecka det är. Vecka ett idag. Ja. Men nu ska jag filma här nu. Kort här nu. Videon. Det betyder att jag gör på mig det här. Pyjamas på mig nu. Det kanske jag är lite... med etta. Någonting som... någonting som magen att vi ska äta någonting, ja. Och ett till här är precis att jag jo sök på mig sök på oss vårt namn Sarkes namn det är sök på mig Timmy Timmy pojkvän och flickvän Karin 2024. Just det. Det måste jag hela livet ska använda skiten nu till mig. Ja, därför. Men alltså måste vi det. Jag och min flickvän Karin, vi har redan bestämt att jag ska spara den namnet jag. Ja, jag måste det. Annars kommer jag kan jag göra ändå det här. Ja, det är bra. Prenumerera med oss med er kanal. Just det. Mm. Och ett till. Lacka och skicka alla länkar studio till mig. Till mig och min flickvän till också. Ja. Nu skulle jag lite på med min flickvän Karin istället. Är det bättre? Ja. Därför. Är det bättre än... Det är bättre än vänner då. Jag vänner inte. Nej. Nu har jag... Just nu det fick jag gav till... Det fick jag gav till Karin. Jag fick det. Precis som jag gav till för min flickvän Karin. Hon ville ha det till mig. Ja, det är bra. Och till vi frågade om båda två, jag och Karin, det ska vara tillsammans hela livet i flera månader. Just det. Mm. Just nu blir det första gång med henne, jag och Karin då. Det är 4 månader nu jag var tillsammans då. Det här är första gången
här första gången här nu. Ja, nu måste jag använda om Karin nu. Ja. Nu ska vi inte ändra på det nu. Nej. Vi får inte. Nu är det bara så här är kvar. Kärlekens kvar nu. Ja, just det. Alla mina vänner vet om jag är. Jag är upptagen med för är jag nu vänta är jag upptagen med för Karin nu. Då fick jag det gav till Karin, sa det till mig. Hon sa ja, jag sa ja. Så blir det att vi att få gör det så. Ja. Det. Nu tänker jag att om man skulle om bli vänner med mig. Här går jag inte nu. Nej. Det går inte bli vänner. Jag vill inte jag. Nej. Det är därför. Nu måste jag vara med. Jag vill. Så blir det att jag vill vara säga om flickvän hela tiden. Jag säger det. Ja. Livet då. Bara säger det flickvän. Flickvännen istället. Ja. Men inget blir av det här vänner. Nej. Det var. Torsgatans vänner. Det är de gör egen vänner där istället. Ja. Det är bra. För mig inte vänner. Nej, jag är redan upptagen med flickvännen Karin just nu här gången. Det. Nu ska jag inte ändra mig och vi ska inte prata om vänner till mig. Nej, vi ska inte göra det om här gången. Nej, det är precis som gjorde av om förut så. Ja, jag vill inte höra om här gången nu. Nej, jag vill vara min flickvän Karin nu istället. Jag vill göra det. Jag vill. Ja. Som jag har bestämt det om Karin sa det till mig. Ja, det är bra. Puss och kram för er och lycka till från gamla livet. Torskartans vänner där ni kan göra. Ja. Torskartans era vänner med ett jag. Nej. Jag kör det skiter allt vänner nu. Ja. Jag kör det flickvännen. Jag kör det flickvänner istället för mig. Ja, det är bra. Puss och kram. Så.